Hej och varmt välkommen till Snacka med Mrs. Hyper. Ikväll ska vi få träffa Maria Bühler. Hon är psykolog, hon är specialist i klinisk psykologi, neuropsykologi. Och hon har skrivit massa böcker och alldeles nyligen har hon släppt boken som handlar om hur man möter autister i vården. Och den är grym! Och om det kommer vi prata ikväll. Vi kommer också att prata om vad är autism? Bra, alltså det här är 30-40 minuter du bara inte kan missa. Men nu tar vi in Maria. Varmt välkommen Maria Bühler. Välkommen Maria. Gud vad kul att ha dig här äntligen. Tack Jessica. Du? Jättekul att vara här. Jo men jag mår bra. Jätteroligt att få vara med här. Berätta, vem är du? Ja, vem är jag? Den stora frågan. Jag är ju psykolog, specialist i neuropsykologi och jobbar i Stockholm, har mottagning i Stockholm och har jobbat i lite drygt 20 år som psykolog och har jobbat med neuropsykiatri under hela mitt yrkesliv kan man säga. Det blev så, det var inte riktigt så jag hade tänkt det. Men det blev så. Så jag har liksom ägnat mig väldigt mycket åt det här. Och sen är jag ju också då funkismamma. Jag har en dotter som nu är vuxen som har ADHD och dyslexi. Som ju också har varit en liksom både läromästare. Och så har jag liksom behövt lära mig mycket utifrån hennes resa, tänker jag. Sådär. Så att jag brukar säga att jag har liksom lite två hattar eller sitter på två stolar. Jag är inte bara psykolog, jag är också funkismamma. Vilket jag tänker av och till har det varit utmanande men också väldigt så här berikande tänker jag. Och liksom, ja, det fördjupar ju kunskaperna och liksom har det här inifrån perspektivet mycket tycker jag. Men var det därför du blev psykolog eller? Alltså psykologgrejen var nog lite slumpartat så där. När jag skulle välja utbildning så stod jag faktiskt och valde mellan så här, jurist, journalist eller psykolog. För jag var väldigt intresserad av språk är liksom den röda tråden mellan de här tre yrkena. Tänker jag språk och relationer och liksom psykologi är det ju ganska mycket i alla tre delar så där. Har också alltid gillat att skriva och uttrycka mig och sådär. Så någonting inom det fältet var ju tydligt. Men sen var det ganska mycket en slump att det blev psykologprogrammet. Det var en kompis till mig som läste det och så sa hennes mamma sök psykolog, det blir jättebra. Och så blev det så. Så lite slumpartat. Men i efterhand så kan jag verkligen känna att det blev ett bra val. Även om jag också har en längtan till juridiken ofta. Som jag, ja, också så. Men det blev psykolog. Ja, men vad häftigt. Ganska tunga yrken ändå att plugga till allihopa. Ja, men jag har ju alltid gillat att plugga. Jag gillade ju skolan och gillar att lära mig. Det gör jag ju fortfarande. Det känner jag också nu med mina böcker. Blir ju också någon slags fördjupning. Och jag får sätta mig in i forskning och sådär. Jag gillar det jättemycket. Ja, men verkligen. Men då tänker jag så här. Vi kommer ju prata lite om den här boken som du har precis kommit ut med. Och jag tänker så här. Men innan vi går in på själva boken. Kan inte du bara kort beskriva så här. Vad är autist då? Och vad är det för typ av utmaningar? Generellt kan man säga så? Precis. Jag menar, autism det är ju ett stort begrepp. Men framförallt så tänker jag att det handlar ju om ett annorlunda sätt att bearbeta information. Tänker jag är liksom det enkla svaret. För man har ju en annorlunda hjärna. Eller om man jämför liksom en person med autism och en utan så har man ju olika hjärnor kan man säga. Den autistiska hjärnan fungerar ju annorlunda och man är ju liksom generellt bättre på detaljer än helhet. Man är ju ofta duktig på detaljer och liksom ser det på ett bättre sätt än utan autism. Å andra sidan har man liksom svårare att få ihop hela bilden så. Och det påverkar ju inte minst det här med social interaktion, socialt samspel som ju är också då den ena delen av kärnkriterierna, om man pratar kriteriedelen så handlar det ju om, där pratas det mycket om brister i ömsesidighet, social kommunikation och sådär. Men framförallt att det tar mer energi, tänker jag, när man har autism. Att man,
Det är svårt att få ihop både det som sägs, kroppsspråk som jag använder mig nu, gester, det är tonfall, det är blick. Det är ju väldigt många olika delar när man tänker på vad som ingår i socialt samspel. Så är det liksom väldigt mycket som ska integreras på kort tid. Och du ska dessutom respondera på det som person och liksom hitta rätt svar. Det går ju liksom blixtsnabbt och det är där som autister har mer utmaningar. Och ska man ju lägga till här då i kommunikation med neurotypiker, vilket jag skriver rätt mycket om i min bok då, att det är ju kombinationen autister och neurotypiker som det blir utmaningar. Autister själva kan ju beskriva att deras kommunikation är inte alls lika belastande och liksom den funkar bättre än kommunikationen med neurotypiker. Så det är ju en del, och den andra delen handlar ju om det här med behovet av förutsägbarhet, tydlighet, behovet liksom att man gillar rutiner, ritualer handlar ju också om det här att man har, det är svårare att få ihop alla delar i livet och då blir ju liksom rutiner, ritualer någonting att hålla sig i när allting är väldigt liksom lösryckt som ju faktiskt livet och vardagen är. Det är mycket intryck under en dag, det är väldigt mycket som ska processas och där blir ju behovet av rutiner större när man har en autistisk hjärna. Så det handlar ju mycket, liksom, det kokar ner till just informationsbearbetningen som funkar på ett annorlunda sätt. Mm. Ja, och jag vet att jag har pratat med min äldsta dotter om just det här och hon säger det att ja, jag tycker det är så konstigt att om man pratar med en neurotypiker och de berättar någonting sorgligt så brukar jag också berätta någonting sorgligt. Och då ibland tycker de att jag förtar deras historia. Mm, men jag försöker bara förmedla att jag faktiskt känner likadant. Mm, just det, just det. Mm. Nej, men och det är de där små... Kul exempel, ja. Ja, och ja, men illustrerande tänker jag. För det är de där små nyanserna som jag tänker många autister lever med hela tiden. Att nej, nu blev det fel igen och jag försökte liksom göra någonting som jag tänker att neurotypiken gillar. Och så nej, då blev det inte riktigt rätt där ändå. Och det är ju ett jäkla finlir, tänker jag, just socialt samspel. Så. Det är många liksom minor att trampa på. Ja, och jag brukar ibland, jag föreläser ju om det här, men absolut inte expert på just autismdelen. Och då, men jag brukar ändå säga så här att, för det finns också säger, och ja, det finns ingen empati hos någon med autism, till exempel. Mm. Jag bara, åh, det kan inte vara mer fel, liksom. Nej, nej. Stort så. Ja. Det vill vi inte någonsin höra. Jag tänker också, det är väl bra att komma ihåg att liksom, autister är en stor grupp, det är en stor variation. Det är klart att det finns kanske enstaka personer som har någon slags sociopatutveckling i den gruppen, precis som det gör i neurotypikergruppen. Så. Men det är ju den här lilla pluttegruppen, och det är ju inte specifikt för autister, utan det som är specifikt är ju snarare överempatiseringen. Det tycker jag att jag ser liksom i min klinik, de patienter jag träffar, så är det ju ofta det som är också utmaningen för många, att man känner så mycket med liksom hela världen och man känner med djur och man känner, apropå klimatkatastrofen, så känner man det liksom in på huden. Man känner med andra människor man träffar så man blir helt överväldigad. Ja. Och sen är ju problemet återigen, vad gör jag med de här känslorna? Hur responderar jag då återigen om jag ser någon gråter eller något liksom djur som far illa? Så jag tänker det är det som blir det svåra, och tajmingen och så här, när gör jag det? Vad gör jag? Vad säger jag? Så. Mm. Men mer liksom att man överempatiserar snarare än ingen empati, det är fel, kan vi konstatera. Ja, precis. Men jag tänker då att ibland kan det inte bara vara så att om man har till exempel svårt att spegla, att man inte ler när andra ler eller inte rynkar på pannan när andra rynkar på pannan. Mm. Att man kan uppfattas som man inte har empati. Exakt, exakt. Jag tänker också det. Verkligen. Och mycket det här att man, ja, men man känner och så liksom blir det mycket känslor på insidan, men hur ska jag svara på det? Man kanske går hem och funderar, upplever jag också mycket, att man funderar mycket, hur blir det för den här personen, hur mår hon nu, och sen kanske man kommer dagen efter och liksom pratar eller visar någonting, men det är lite delay på responsen, och det kan ju tolkas då som att man är oempatisk, att man inte svarar upp direkt i stunden, men på insidan pågår det jättemycket, tänker jag.
Ja, jag tänker att liksom varenda och, men att varför också är lika viktiga i det där. Ja, ja. Du menar i responsen liksom som du brukar. Ja, precis. Ja. Jag tänker, om jag ser någon som är ledsen så tänker jag ledsen, medan min dotter då tänker liksom, hur kan det komma sig, vad hon på sig, varför gör hon så, böjer hon sig. Alltså hon ser varenda liten detalj. Just det, då är vi tillbaka lite på det detaljfokuset. Ja, precis. Och att det är mycket att hantera och ta in och att man blir lite överväldigad av det liksom. Ja, verkligen. Men vad var det då som gjorde att du verkligen kände så här, den här boken måste jag skriva? Och säg namnet på den också. Att möta autister i vården, en guide för neurotypiker. Mm. Nej, men precis, det var väl delvis liksom lite personliga erfarenheter av vården utifrån min roll som funkismamma då. Nu har ju min dotter ADHD, inte autism, men liksom lite har jag fått lite så här, vad ska man säga, blivit lite ändå förvånad kan man väl säga under liksom hennes uppväxt. Så vi har sökt vården en hel del, och hon har haft lite så här psykosomatiska svårigheter eller symptom, och vi har fått söka vård ganska mycket. Och så har jag liksom slagits av att kunskapen om liksom NPF och ångest, som ju är väldigt vanligt i den här gruppen, är lite ojämn och inte så utvecklad på sina håll i vården, och att man missar en del, det blir kanske en del onödiga undersökningar, och ibland har vi inte fått undersökningar som vi har behövt för att man har tolkat det som ångest, och ibland har man tolkat ångest som något kroppsligt, så det blir liksom ganska rörigt, tänker jag där. Det har väl varit en sån där ingång där jag liksom verkligen funderat på vårdens kunskap om NPF. Så. Och sen är det mycket liksom mitt arbete där jag träffar autistiska patienter, där jag fått många beskrivningar av missförstånd och att man känner sig missförstådd, och liksom också flera som aktivt har sökt sig till mig där man också har formulerat, man tycker kanske tidigare liksom samtalskontakter och behandlingskontakter inte har funkat, för det blir de här kommunikationssvårigheterna om man då inte autismanpassar en psykologisk behandling till exempel. Så. Och så sitter patienten, den autistiska patienten, och känner sig misslyckad och får inte hjälp och liksom blir ju i värsta fall bara liksom sjukare och sjukare och mår sämre och sämre för att man då känner att man söker hjälp, och så förstår inte ens en gång psykologen mig. Det blir någon slags dubbelt misslyckande, tänker jag, i det där. Ja, och även andra beskrivningar från liksom den somatiska vården där det har blivit många missförstånd. Och så insåg jag att det har inte funnits något skrivet om detta. Så då tänkte jag att den här boken behöver jag skriva. Så det var väl utgångspunkten till det hela. Ja, men och jag har ju inte hunnit läsa hela, men jag har kommit till hälften. Och det jag har liksom sett i boken är, dels varvar ju du så här små mini-stories från ditt eget liv, men också att du har liksom några personer som man får följa, olika händelser som liksom kan beskriva vad det är som är tokigt och sådär. Mm. Kan du berätta mer om hur du har tänkt med det? Dels har jag velat ge liksom lite så här inblick utifrån, som psykolog, en fördel av att vara psykolog är att man får träffa så mycket folk och man får ju så mycket berättelser, så jag har försökt göra om en del av de berättelserna som jag tänker kan vara liksom som många andra kan känna igen sig och som har varit viktiga att lyfta fram. Och sen har jag velat ha inifrån perspektivet, tänker jag, är jätteviktigt. Anna PG har jag intervjuat som är ju en fantastisk person också på att sätta ord på det här med att leva med diagnoser. Och hon har ju varit en förgrundsgestalt där, tycker jag man kan säga, och skrivit sina böcker och verkligen liksom, ja, men hon har ju den här förmågan att sätta ord på det. Jag tänker att det är nog det allra viktigaste kanske för att man ska förstå det här, det är att lyssna på personer själva som lever med detta. Så att det inte liksom bara blir någon slags, ja, att någon expert sitter och liksom uttalar sig eller skriver eller tänker och tycker om de där. För det har ju funnits också mycket i autism-communityn, att man har känt sig liksom mycket så här betraktad och som någon slags objekt i forskningen. Mm. Och det har jag också varit väldigt influerad av en del forskare som också har lyft upp det här viktiga perspektivet. Liz Pelicano till exempel, som pratar mycket om inifrån perspektivet. Och det är ju en sån viktig aspekt, tänker jag, för att man verkligen ska förstå så.
Ja, och jag tänker också när jag har liksom tittat i boken och de här exemplen på bemötande, och det kan vara skalor, man ska säga hur hög smärta man har, massa sådana här saker. Otroligt viktig information. Jag tänker, om man nu har svårt att verkligen förklara vad det är man känner och upplever så att du får det svar du förväntar dig, så ska man försöka processa det samtidigt. Mm. Jag tycker det är otroligt bra exempel. Vad roligt att höra. Vad roligt att höra. För det är, men precis, det, och det blir ju också någon slags demokratiaspekt av det hela, tänker jag. Så där att det, och det visar ju flera olika rapporter och en del forskning att autister blir ju missförstådda. Man får inte rätt behandling. Det är ju till och med en överdödlighet i gruppen som beror på att man inte kan kommunicera sina behov. Vårdpersonal har inte riktigt tillräckligt liksom, teknik och verktyg för att också få in den information man behöver. Och det är ju liksom... Det är bara inte okej okay så. Så kan vi inte ha det. Att man utifrån sin funktionsnedsättning inte får tillgång till vård av behandlingsbara tillstånd. Mm. Så där tänker jag att... Ja, och nej. Nej, förlåt. Ja, och när jag läst boken så känner jag också det. Att det här är en bok inte bara för vårdpersonal. Utan det här är ju en bok faktiskt för alla som möter människor i någon form där man söker stöd. Ja, men vad roligt att höra. Jag hoppas ju lite på det, och jag har skrivit lite om socialtjänsten och sådär, och jag tänker att den kan användas, som du säger, ganska brett. Alla som har samtal med autister egentligen tänker jag har behållning av den här boken och behöver verktyg och redskap liksom. Nej, men det är urhäftigt, och jag känner också så att jag själv har ju varit där, den här föräldern som har hela tiden förberett vårdpersonal och så vidare för hur det kan vara och så vidare. Idag klarar hon det själv. Fixar allt sånt där själv. Det är urhäftigt. Men det har ju liksom... Det låter ju sjukt. Men vi har ju liksom tränat tillsammans. Och hur ska du kunna göra din röst hörd här? Och ibland kan jag tycka så här. Varför ska de som har svårast att ändra på sig vara de som spelar neurotypiker? För att neurotypiker ska förstå. Exakt, ja, eller hur? Ja, men det är ju det, precis, det blir ju väldigt ojämlikt, och det är ju många autister själva som säger precis det där liksom. Och då kommer man redan med, man har en del utmaningar, man kanske också då har någon slags somatisk sjukdom som man söker hjälp för, och så dessutom ska man liksom behöva anpassa sig in i ett system då som är ganska ogästvänligt. Det blir fel på väldigt många plan, tänker jag. Där det är lättare att liksom, neurotypiker som dessutom har makten och kanske har liksom lite andra kognitiva resurser, om man sitter på sitt jobb och inte är lika stressad, då är det ju bättre att den personen försöker anpassa sig till den här andra personen som kommer och söker vård. Definitivt. Så hur kan vi liksom då få fler att liksom förstå och hjälpa till? Liksom, hur tycker du att den här boken ska användas? Liksom? Hur kan man använda den? Alltså min dröm skulle ju vara att man köper in den på sina arbetsplatser, läser den i någon form av liksom bokcirkel, eller i alla fall har, man brukar ju ha någon sån här personalmöte någon gång per vecka, att man kan använda den där, diskutera den tillsammans, titta över. Jag pratar ju liksom både om hela mottagningar, man behöver ju se över allting från kallelse till upplägget av mottagningen till själva vård. Besöket. Och drömmen skulle ju vara att man gör sådana liksom utvecklingsprojekt på sina arbetsplatser och kanske har det som någon slags bokcirkel eller utvecklingsområde inom under en termin eller vad det nu kan ta. Att man försöker titta på de här olika delarna. Och jag tänker också att det är ju inga kostnadskrävande saker jag föreslår. Det handlar inte om att köpa in en ny MR-apparat eller bygga om hela mottagningar, utan... Nej. Det kan vara så små grejer som att använda papper och penna. Skriv ner 3 punkter och visa upp det för patienten. Det kan göra jättestor skillnad istället för att bara använda pratet. Liksom. Så det är ju enkla, tillgängliga saker som jag också tänker kan göra det mycket roligare. För jag tänker en poäng som jag gärna ville få fram i boken, det är ju att det här drabbar ju även vårdpersonal. Jag tänker att det blir ofta mycket olustkänslor efter de här mötena där man känner som vårdpersonal att nu blev det inte riktigt bra. Patienten gick iväg och var ledsen eller lite arg eller någonting gick liksom, vi möttes inte. Det känner man ju som vårdpersonal. Det är ju liksom, vårdpersonal är ju ofta experter på
mänskliga möten. Sådär. Och det här kan ju bidra till att man faktiskt får verktyg där man känner att nu blev det lite roligare att jobba. Nu kan jag göra mitt jobb. Nu kan vi prata om vad det nu är, astmabehandling eller diabetesbehandling som jag då kanske som vårdpersonal liksom brinner för. Jag får fram det här viktiga till även den här patientgruppen. Då tänker jag tänker att man kan faktiskt liksom förebygga mycket stress och så hos vårdpersonal av att använda de här enkla verktygen. Mm. Så hur skulle en kallelse kunna se ut? Precis, kallelserna är ju ett exempel, ett kapitel för sig måste jag säga. För ofta är de centralt utformade då. Men om man fick önska så skulle det vara, som jag skriver i boken då, att det liksom är väldigt tydligt. Ofta så står det ju faktiskt bara ett datum och liksom du ska komma till den här mottagningen, du ska komma den här tiden. Det behöver inte stå någon sluttid. Det till exempel tänker jag är bra. Hur länge pågår besöket? Vem ska du träffa? Det är skillnad på om du ska träffa en fysioterapeut eller en distriktssköterska eller en läkare. Vad kommer det innebära att jag behöver ha liksom lösa kläder om jag ska träffa en fysioterapeut till exempel? Den informationen är ju väldigt bra om det står tydligt i kallelsen. Så allt som liksom just tydliggör längden på besöket, var ska jag vara, vem ska jag träffa, innehållet i besöket och helst då liksom bilder på just kanske ingång, hur ser det ut vid receptionen? Mm. För de flesta vårdmottagningar så de kanske ligger insprängt i något ganska stort hyreshus. Det kan vara liksom flera olika ingångar. Var går man in? Mm. Det är mycket som är rätt otydligt när man söker sig till vården. Och det här med reception, vad ska man checka in? Ibland är det en dator, ibland är det en person, ibland är det både och. Så, många liksom stressalstrande situationer innan man har kommit in i väntrummet där. Ja, men några enkla bilder från till exempel hur ser dörren ut eller hur ser det ut var du registrerar dig. Det gör ju väldigt stor skillnad där man då kan få den här förberedelsen som man behöver och man vet liksom vad man kommer möta som patient. Så där finns det ofta ganska mycket att utveckla just när det gäller kallelserna tänker jag. Och det är ju så liksom, ja förlåt, så att en central kallelse med någon slags direktkallelse då som liksom är mer förenklad, klarande. Egentligen skulle man ju önska att man hade lite mer, att liksom varje mottagning ändå fick lite mer kontroll över sina kallelser och kan utforma. Man kan ju behöva den liksom centrala loggan såklart, det här i det här sjukhuset och sådär, men inne i själva ramen så skulle det vara jättebra om de som sitter och gör de här liksom mallarna tänker på att det ska gå att skriva just sådana här saker som handlar om det enskilda besöket. Mm. Skulle göra väldigt stor skillnad. Ja, och ibland när man har fått en sån här kallelse så förstår man inte ens vad man ska göra. Nej. Man ser en adress kanske och så bara, vad var det någonstans nu då? Eller hur? Ja, men precis det. Fina förkortningar som man inte ens förstår vad det betyder. Nej, just det, precis. Nej, men allt sånt där behöver man väl verkligen tänka igenom och liksom just hur tydlig är jag i min kommunikation är ju liksom den övergripande frågan. Bara man funderar på den hela tiden så har man gjort enormt mycket autismanpassningar, tänker jag. Ja, men för jag tänker så här, vi tog ju fram, du fick ju tipsa lite här om fem viktiga saker. Jag har bara kortat ner dem. Kan du inte berätta lite om de här fem punkterna då? Mm. Just det. Nej, men precis. Autism ser ju väldigt olika ut som jag pratade om tidigare. Och har du träffat en autist så har du träffat en autist. Det är ju ändå viktigt. Och det är väl det här som också är lite utmanande när man är i en inlärningskurva då, som vårdpersonal. Att man försöker läsa på och lära sig om autism. Och samtidigt måste man hela tiden ha det här individuella perspektivet. För det tycker jag många patienter som jag träffar ändå har beskrivit. Att det blir också... Man känner sig väldigt förminskad om man liksom blir bara sedd utifrån autistglasögonen och kanske en väldigt generaliserad autismsyn som vi pratade om förut, att autister har inte empati, eller å andra sidan att man kan inte ha autism om man möter blicken och kan snicksnacka lite då, som många kvinnor med autism ju kan. Ja men precis, det är viktigt att kunna växla mellan båda de här generella kunskaperna och det individuella perspektivet. Mm. Och sen det här andra med
att man inte ska tänka att allt är autism. Det tyckte jag ju var väldigt liksom ögonöppnare när jag skulle skriva min bok och intervjuade de här personerna som är med, där i princip alla beskrev upplevelser då av att liksom ha blivit förminskad i sin upplevelse kring smärta eller olika obehagsupplevelser, så att man liksom tänker att man bara hittar på, att man liksom psykologiserar och att man uttrycker att man har smärta fast egentligen är autism. Det var ju i princip samtliga som beskrev det, och det är då det blir farligt, tänker jag, för det är då vi kan missa riktigt liksom allvarliga somatiska tillstånd. Precis. Så att man verkligen tänker att, säger personen att han eller hon har ont i ett ben, så har hon nog ont i ett ben. Så. Och många som jag pratade med sa ju också det här väldigt liksom klockrena. Autister är ju generellt dåliga på att ljuga. Det är ju också en stor fördel med autister. Ja. Autister är ärliga och pålitliga. Ja. Så säger man att man har ont, så har man ont. Så. Mm. Så det är en jätteviktig sak verkligen, tänker jag, framförallt inom liksom somatiska vården. Mm. Så att man inte ska förminska upplevelsen. Eller hur? Sen det här med språket, tänker jag också, är kanske den liksom viktigaste autismanpassningen. Om man ska ta en autismanpassning, så handlar det mycket om att ransonera sitt språk. Att liksom skära bort på fluffet, inte vara... Många neurotypiker är ju experter på att linda in det man vill ha sagt. Liksom, så. Det är mycket av liksom, att vara neurotypiker är ju att mycket prata i gåtor faktiskt. Och mycket det är ordspråk och man, det är vita lögner och sådär. Och där behöver man ju tänka om i kontakter med autister. Att där behöver man ju vara mycket mer rak och direkt. Och man behöver ha liksom, tänkt igenom. Som Hjalmar Novak, som är med, läkare som är med i min bok, pratar mycket om också. Att man måste ha en plan för sitt vårdmöte. Man kan inte bara gå in och köra lite på volley liksom. Och tänka att det reder sig nog. Utan vad vill jag få ut av det här mötet? Vilka frågor behöver jag ställa? Så, och just se över språket där. Det tänker jag är jätteviktigt. Och också någonting som man behöver träna rätt mycket på. Det tänker jag inte att man lär sig liksom av att bara läsa min bok eller liksom gå någon kurs, utan det behöver man träna mycket på, tänker jag. Det är nästan som man skulle ta fram en app eller någonting så här, testa fluffsnacket liksom, så skala bort det. Eller någonting. Precis, så här, om jag säger den här meningen får jag så här, nej, det var fel, det är inte autismanpassat. Det är en bra idé faktiskt, du är ju tekniska geniet här, Jessica. Ja, precis. Mycket bra idé. Ja, där har du en ny affärsidé. men precis, och så det här med en yttre tydlig ram som vi har pratat om, och det är ju just allt ifrån hur tar man emot patienten, hur ser incheckningen ut, och sen då liksom när du får patienten till dig, att det är ju lätt att man lite tänker så här, det förstår man ju hur det går till på en vårdcentral, eller när patienter kommer till mig, det förstår de väl att man ska sitta i den här stolen, man hänger av sig jackan där, jag sitter här. Nej, det är inte alls självklart, utan där behöver man liksom, eller man underlättar väldigt mycket om man är tydlig så här, du sitter där, du hänger av dig jackan där, jag sitter här. Man kan också med fördel informera så här att det finns en toalett här, du får använda den om du vill. Liksom allting som är just så där som man tänker ligger liksom mellan raderna, plocka upp det och lägg det på bordet, för det skapar trygghet. Och jag tänker också att det är just det där som andra tycker, gud vad otrevligt. För det är där vi lindar in det här. Just det. Där är det ju bra att ha lite autistiska drag själv då, som jag har ganska mycket av. Sådär. Så att jag har ju inte riktigt de spärrarna, utan jag är ju ofta ganska tydlig. Det har jag alltid fått höra, att jag är så himla tydlig. Och jag inser mer och mer att det där är ganska tydliga autistiska drag som jag har. Men är man långt ut på neurotypiker spektrat så behöver man kanske göra en liten resa där själv. Och verkligen tänka på att autister uppfattar inte detta som otrevligt, utan man uppskattar det. Tydlighet är bra. Ja, verkligen. Verkligen. Och där, ja, precis. Där får man lite rannsaka sig själv, hur neurotypisk man är. Och är man långt ut på spektrat så behöver man jobba ganska mycket med de här bitarna och kanske ta hjälp av kollegor som är lite mer autistiska. Just det, och sen ge patienten chans att förbereda sig. Det handlar ju mycket om det här med
ja, men dels kallelserna som jag pratat om, att man liksom ger en bra ingång till mötet. Mm. Allt ifrån det här med tid och om man ska beställa färdtjänst eller annan liksom sätt att ta sig till mottagningen, så att man får en rimlig chans att göra det här, så att man kan känna sig någorlunda lugn. Mm. Och sen har ju jag med den här sjukvårdskompassen då i boken som jag och Anna PG har. Mm. Anna PG var väldigt aktiv och hjälpte mig att göra den här kompassen då. Som också en är av mina favoriter. Ja, vad roligt. Ja, men jag har hört flera kollegor som har börjat använda den och som också säger det, att det är stor hjälp liksom. Mm. Så det är i alla fall ett exempel. Sen kan man ju utforma sina egna sådana här, men någonting sånt som man har gått igenom lite, vad behöver man i vårdmötet? Då får man ju ner stressen jättemycket. Ja, det är så bra. Och den där kompassen skulle man nästan behöva översätta till väldigt många olika ställen, tänker jag. Ja, precis. Verkligen. Absolut. Ja, men wow. Man förstår ju då efter det här korta lilla informationen. Det är så mycket vi har fått reda på nu här som vi vet att vi behöver veta mer om, tänker jag. Så den här boken behövs ju verkligen. Mm, det tycker jag med faktiskt. Jag hoppas att den får stor spridning och att den når ut och så, verkligen. Ja, och alla som är intresserade av att köpa boken, jag kommer lägga länkar här nere och det kommer att komma en bok här på sidan sen också som jag lägger upp. Så det är bara att kolla vidare, och den här finns väl i flera olika format också. Jag tänker de som vill ha platta eller någonting sånt där. Ja, men det tror jag. Jo, men det är jag ganska säker på. Och den finns inläst, tror jag. Har jag förstått det som redan? Ja. Mm. Ja, men toppen. Då ser vi till att alla de länkarna kommer här nedanför också. Ja, men super. Mm. Ja. Och Maria, stort tack för att du tog dig tiden och ville vara med här och berätta. Nej, men tack Jessica för att du fixar så bra. Och det var jättekul att få vara med och prata om boken. Ja, men toppen. Och nu hoppas vi på att det blir en sån här supersäljare här, för det är ett viktigt ämne. Ja. Mm. Mm. Ja, men, och alla ni som har tittat, stort tack, och skriv frågor här nere när ni har dem. Hej då! Hej då!